Ja, då ska ni vara hjärtligt välkomna till ännu en programpunkt här på Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Globala torget är ju den viktigaste delen av Bokmässan tycker vi. Det är här de riktigt stora globala frågorna avhandlas. Och för alla oss som någon gång har varit ute i världen och jobbat med bistånd så är ju liksom Helena Thorfinn författare nummer ett. Det är väldigt mycket igenkänning i hennes böcker när hon skriver om den här miljön. Och för alla er som funderar på hur det kan vara liksom ute i länder som man inte så gärna besöker så är det också Helena Thorfinn ni ska läsa. Och nu har hon skrivit en ny bok som utspelar sig i Burma eller om man vill kalla det Myanmar. Och den boken ska hon prata om nu tillsammans med den globaliserade ålänningen Axel Kronholm som är frilansjournalist och specialiserad just på Burma. Så varsågoda, ordet är ert. Tack så mycket. Välkommen Helena Thorfinn. Vi ska prata om din nya roman I munkens skugga. Där får ju vi följa med flera personer, men bland annat Katja som befinner sig i någon slags livskris kan man väl säga. Hon har förlorat jobbet hemma i Sverige och hon reser till Myanmar lite för att komma bort från allting där hemma. Och det här utspelar ju sig några år bakåt i tiden så vi vet ännu inte att militären kommer att ta tillbaka makten i en kupp som de gjorde nu i februari i år. Tvärtom så är det en tid med ganska mycket optimism och framtidstro i Burma eller Myanmar. Aung San Suu Kyi är släppt ur husarrest, censuren är avskaffad och sådär. Kan du berätta, vad är det för land som Katja landar i? Ja, Katja landar ju i en tid där jag kom ju till Myanmar 2014. Och när jag landade så hade jag inte en mobiltelefon i min hand. Vi hade inga mobiltelefoner utan det tog några månader innan vi hade råd att köpa de här SIM-korten. Och plötsligt så gick ju utvecklingen, den digitala utvecklingen exponentiellt. Det är den snabbaste utrullningen av mobila nät i världen. Så att jag såg ju det här samma sak som Katja säger, fast hon... Åren är liksom viktiga här för att allting sker så otroligt snabbt. Så hon kommer 2016 när man börjar hemsidor, det börjar komma appar och sådär. Så att hon kom ju in och har själv brakat in i den digitala världen och känner sig obsolet på sitt jobb och är dålig på det där. Och sen kommer hon till en värld där det här just börjar rullas ut. Och under precis den här tiden så blev det ju också en mörk sida av digitaliseringen. Från att connecta folk och plötsligt ha en framtid i sina händer så börjar ju nätet också fyllas av hat mot rohingyerna. Mm. Ja, och det här är ju en tid när det finns en ganska stor teknikoptimism. Ja, det är ju, man har ju färskt minne arabiska våren och den roll som sociala medier spelade där i att få ut de här bilderna från regimernas övergrepp och sådär. Och det finns ju en förväntning att de här digitala verktygen ska snabba på demokratiseringen också i Myanmar. Det blir inte riktigt så. Nej, det blir inte alls så, tyvärr. Verkligen, tyvärr. Utan man har en digitalisering där mobiltelefoner, smartphones säljs väldigt billigt och där Facebook är den enda connectionen. Alltså Myanmar tror att Facebook är mobiltelefonen. Så på mobilen så får de alla nyheter, de gör själva uppdateringar. Och det kommer i 2015-16 kommer en font som är alltså det Myanmar-alfabetet på Facebook. Och plötsligt så sprids ju hatet på ett mycket snabbare sätt än någon hade förutsett faktiskt. Och då har man att göra med folk som knappt kan läsa och skriva och som plötsligt får se sidor som är fulla med fake news. Och folk som inte själva har någon vana att tolka vad nyheter är eller differentiera mellan vad som kan tänkas vara sant och inte. Utan de har ju själva varit föremål för militärens propaganda i 50 år. Så att det här blir en oerhört olycklig krock mellan analfabetism kan man väl egentligen säga och ovana att hantera nyheter och det här nya mediet. Mm. Och som du sa, du bodde själv i Myanmar under de här åren. Hur var det för dig att se det här utspela sig? Alltså det var ju fascinerande i början att se alla de här teknomaderna som kom, digitala nomaderna som kom och satt med sina laptops på fiken och folk kom från Singapore, välutbildade från Australien, från USA som alla ville vara med. För att är man i techindustrin från Silicon Valley så var det här det coolaste som hände i stan. Liksom. Det var det coolaste stället att vara på. Att få vara med när de här näten rullas ut. Så jag
såg ju alla de här personerna. Du var ju där också, du såg ju det här, hur folk satt överallt. Och det kom välutbildade från Asien, från Korea och rullade ut sidor. Det kom hemsidor, det kom app. Plötsligt så kunde man liksom ladda ner appar med hela Yangons karta. Så burmesen hade ju aldrig sett på maken. Och sen så kom det in folk som också började säga att det här kan gå lite väl snabbt. Och vi måste balansera det här med demokratirörelsen så att civilsamhället får en plats att tala om det här. Och det var ju Pandiyar som var en tech-hub. Så att jag har byggt en av mina karaktärer på en verklig person som var den som kom från Kalifornien för att bygga upp och sen plötsligt får den här dåliga smaken i munnen, liksom, vad är det som håller på att hända? Mm. Och som åker tillbaka flera gånger och vädjar till Facebook att snälla stäng ner de här hatsidorna. Mm. Ja, jag tycker som när man har vistats i Myanmar så blir det väldigt, det känns som att man har mött alla de här rollfigurerna i boken någon gång i någon skepnad. De är väldigt levande på det sättet. Du skildrar också då hur man ganska snabbt märker hur de här, även om det då är de här nya teknologierna och nya möjligheterna, att det finns också de här gamla konflikterna och maktstrukturerna som inte är så lätta att rubba på som man kanske vill tro. Nej, det är urgamla konflikter mellan muslimer och buddhister. Men de har ju varit liksom isolerade i vissa geografiska områden, kan man väl säga. Så att plötsligt så blir hatet mot muslimers allas angelägenhet på något sätt. Och det här hotet blåses ju upp av ultranationalistiska krafter på ett sätt som är oerhört ondskefullt, rakt av. Mm. Du tar ju med läsaren till många platser runt om i Myanmar, bland annat till de här, vad ska man kalla det, utländska enklaverna eller bubblorna av biståndsarbetare, journalister, teknikentreprenörer, det som vi brukar kalla för expats, lite slarvigt sådär. Mm. Och det här är ju miljöer som du har skildrat i tidigare romaner också, från Bangladesh till exempel. Mm. Vad är det med de här miljöerna som är så spännande som gör att du återkommer till dem? Det är någonting med intensiteten i scenerna, liksom. Att där har du ju, man blir ju synlig på ett helt annat sätt i de här miljöerna. Alltså när jag kom till Bangladesh då och började skriva om Nordic Club där, alltså där hade jag ju tillbringat många timmar med mina barn. Och man ser ju karaktärer på ett annat sätt. När man går hemma här i snömodden, liksom, så man träffar knappt någon. Så att det är liksom ett sätt också att se. Alla blir så synliga på något vis. Och sen i Munkens skugga har jag lagt det i ett ställe som du säkert har varit på. Du vet säkert vad som jag kallar teckentik. Som är en man renoverar gamla teakmöbler. Och sådana platser finns ju också med äventyrare som kommer till de här miljöerna. Och mycket mer i Burma än i Bangladesh. Alltså riktiga äventyrare som kommer för att skapa sig ett liv. I Bangladesh har du ju mycket mer den här biståndsvärlden och diplomaterna och de liksom affärsmännen, men äventyrarna och backpackers som stannar kvar och de här mina barns lärare på skolan så var sådana som passerade igenom och plötsligt stannade och tog ett jobb. Liksom. De har du i Burma på ett helt annat sätt. Det är ju liksom mjukare Burma på många sätt. Mm. Kan du sakna den där världen nu när du har flyttat alltså, därifrån? Ja, alltså, jag är så otroligt sorgsen över vad som har hänt i Burma. Det känns som en det är förfärligt både för landet men också min lilla jag kan ju inte åka dit igen. Jag kommer aldrig få besöka Burma igen känns det som. Mm. Och jag har ju vänner där som sitter fast nu på olika sätt och, så att det är otroligt dramatiskt. Men jag flyttade från Burma till Washington DC och där bodde jag i 2,5 år. Och nu har jag flyttat hem till Lund. Och jag känner att nu vill jag bo i Sverige ett tag. Absolut. Det blir väldigt rörigt liv. För alla inblandade, inklusive barnen. Så att det blir ju liksom, nu måste jag ha lite lugn och ro, känner jag. Mm. Jag förstår. Mm. En sak som är så spännande med just Burma är ju det här hur det moderna existerar parallellt med det traditionella och det uråldriga. Mm. Ett exempel på det är ju de här natterna, en slags, vad ska man säga, en slags andar eller hustomtar mer eller mindre som människorna tillber och som följer människorna i deras liv och kan hjälpa eller skälpa dem på olika sätt. Kan du berätta lite om vad det där är för? Ja, det är ju, jag har ju en sån karaktär i min bok som heter Amagyan och när man kommer till Myanmar så blir man ganska snart varse den här, alltså att det är ett buddhistiskt land, det är väldigt synligt. Men stannar man lite längre så vet man att
människor styrs också av de här natterna, nattkulten, som alltså är 3000 år gammal och som är, består av 38 stycken små karaktärer kan man säga, som alla har en historia och som har dött en våldsam död och som man tillber på olika sätt och manipulerar och man ber om saker och ting och man vill ge dem gåvor för att de ska hjälpa en med en examen eller ett äktenskap eller någonting. Och det där fick aldrig jag ihop som god kristen. Liksom. Ni får väl välja här lite grann, liksom, buddhismen eller nattkulturen, men det gör ju inte burmeserna, de väljer ju båda. Och när man då gräver lite i det där så är det ju helt olika syn på livet. Och Buddha, och så, jag kommer ihåg att jag frågade vår, någon som jobbade och så sa, men hur får ni ihop det här? För han tillbad, bakom vårt hus fanns det ett nattaltare och där var ju han och pysslade hela tiden. Och så frågade jag, men, och sen samtidigt gick han till pagoden och skulle ju liksom, och skulle ju ha sin son ordinerad och sådär till munk. Och så frågade jag, men hur får du ihop det här? Ja, men Buddha, he's difficult. It's difficult to live like Buddha says, but the gnats, liksom, de kan man, ger man dem lite dollar eller lite riskorn eller lite rökelse så, så kan man styra dem och de styr liv. Så att det finns ju den här spänningen. Så den försöker jag också skildra i den här boken. Att det finns två livshållningar nästan. Och det ena är det buddhistiska och det andra är den här rätt mänskliga, lite råa. Ge mig lite pengar så ska jag se till att han blir kär i dig. Den. Just det. Ja. De har ju nästan samma roll som de här algoritmerna som regerar på sociala medier och följer allt vi gör och styr vad, vi får, vad som händer och sådär. Ja, jag insåg det när jag hade varit ganska långt in i boken så insåg jag att natterna är ju lite samma som algoritmerna på något vis. De vet allt, de styr, de låter oss se saker och inte se saker, de kan trip you up. Liksom. Det finns massa, lite, så jag tyckte det var en rolig parallell, liksom, att vem är egentligen ett andväsen i vår tid? Kanske är det algoritmerna. Och buddhismen då spelar ju en väldigt framträdande roll i det burmesiska samhället. Och i boken så får just livet i klostret ganska mycket plats. Du har själv varit i sådana miljöer. Kan du berätta lite, vad var din upplevelse i kloster? Ja, jag bestämde mig för att gå in i kloster i en tyst meditation. Och som du vet som har bott där, det är inte så lätt att komma in i de här klostren. Det är inte som i Thailand att det finns sådana härliga turistställen där man kan få lite sköna massager och lite spa och lite smoothies och sådär. Utan detta är ju stenhårt Theravadi buddhistiskt. Så att jag lyckades genom en person komma skriva in mig helt enkelt som kände folk. Och sen var jag inskriven där i en månad i tyst meditation. Och mediterade 11 timmar om dagen. Wow. Hur är det? Alltså det som är det jobbiga med det är faktiskt det kroppsliga. Det är inte det andliga. För att alltså man går och mediterar och man sitter och mediterar och man växlar om. Och sen går man ju in i någon sorts, man zonar ju in i någon sorts tillstånd där man inte behöver tänka på någonting. Alltså du har ju inte dina egna kläder, du behöver inte tänka på mat, du har inga barn där, du har liksom ingenting. Så att du zonar ju in i någonting och där är det otroligt vilsamt. Däremot kroppen, det är ju tufft att sitta så länge. Det gör ju ont alltså. Mm. Men det som var skönt, som jag inte trodde skulle vara skönt, men som, det var ju att slippa bekräfta folk. Det är helt otroligt. Försök det någon gång. Att inte nicka, le, tack så mycket. Nej, men det här är det. Utan man bara går in i sig själv och man är omgiven av folk, men man får inte titta på varandra. Man ska inte ens nicka. Man ska inte, alltså man ska inte, om man träffas på väg till meditationshallen så ska man inte nicka eller man ska inte göra det. Man ska titta ner marken. Och det är otroligt vilsamt. Hur viktig är den här religionen för att kunna förstå liksom samhällsliv och så i Burma? Allt skulle jag vilja säga. Jag tror inte, alltså det kan man nog inte överskatta. Och det insåg jag också efter ett tag att alltså, karma är ju inte bara en liksom, cool idé som finns i västerlandet utan det är ju djupt rotat. Att den karmiska förlusten av att göra vissa saker är så avgörande att ett exempel, jag jobbade ju lite med bistånd också, jag är ju biståndsperson och vi skulle vid ett tillfälle åka till en by för att berätta för folk att det kommer komma en hälsoklinik där kvinnor kan föda barn. Och så träffade vi en grupp män som hade samlat ihop pengar till en ambulans och de körde den här ambulansen till ett sjukhus lite längre bort. Och så berättade vi den här goda nyheten, det kommer en hälsoklinik, varpå de så dystra ut, de liksom bara,
så här. Och då förstod vi efteråt att det innebär att de förlorar sin karmiska investering. Därför nu kommer inte de att kunna köra kvinnor till det andra sjukhuset. Så då förlorar ju de hela sin efterlivet. Alltså deras investering i nästa inkarnation förstörde vi. Och bara en sån sak säger ju mycket hur djupt det ligger. Mm. Att samlandet på karma är så betydelsefullt. När du skrev den här boken så visste inte heller du att om några år så skulle en kupp inträffa och militären skulle ta tillbaka makten. Mm. Hur har du förhållit dig till det som har hänt liksom, nu i år? Alltså gråtit, ska jag säga. Alltså, vi har gråtit. Vi har gråtit på riktigt. Och min man jobbade också i Myanmar och vi har haft samtal när vuxna män, 55-åriga vuxna män med skägg, sitter och gråter alltså på skärmarna och vi bara det är inte sant det som har hänt. Det är faktiskt en av de mest förvånande och chockerande kupper. Jag menar, överallt i världen är det konflikter, men många av dem kan man förutse lite grann. Det finns två grupper, det finns en. Här finns det ju inte två, det finns ju en sida som har vapen och sen en mer eller mindre obeväpnad befolkning som inte har någon chans, skulle jag vilja säga, tyvärr. Mm. Och även om vi då under de här åren som vi pratade om före kuppen, då vi såg liksom den mörka sidan av sociala medier och digitaliseringen, ja, så var det också mycket positivt som hände. Alltså att civilsamhället kunde organisera sig, fackföreningar kunde bygga sig starkare och sådär. Och folk fick en smak för ett annat samhälle. Sådär. Mm. Hur mycket av det tror du helt och hållet har spolats bort nu av kuppen? Eller finns det sånt? Vad kommer bestå av de här förbättringarna? Ja, alltså det är ju en generation nu som har förstått att det finns en värld, att de har drömt om utbildning, de har fått utbildning. Så någonting kommer att bli annorlunda, men det är lite oklart nu vad. Det finns ju en liten parallell där till Afghanistan, men vi vet ju inte riktigt hur de här förtryckargrupperna kommer att agera. Det vet vi inte. Men någonting måste ju vara kvar, tänker jag. Mm. Det kommer det väl att vara. Ja, det är svårt att säga faktiskt just nu. Det var ju det har ju formerats en exilregering till exempel. Nu gick de ut och uppmanade till våld, vilket var väldigt sorgligt att de gjorde det. Men de gjorde ju det. Men jag tycker det är jättesvårt att bedöma situationen. Mm. Vad tror du man kan dra för... Vad bör man dra för lärdomar av den här perioden med den här större öppenheten? När många också från västvärlden engagerade sig i Myanmar. Biståndet kom in och sådär. Mm. Vad kan vi lära inför... Om det skulle ges en ny chans att engagera sig i Myanmar? Alltså, det här med sanktionerna, att de lyfte så pass snabbt, kan man ju verkligen diskutera om det inte gick lite för hastigt. Att man visste ju att militären hade kvar vetorätten, man visste att militären kontrollerade tre tunga departement och ändå så gick man på som om det var en demokrati. Det där har jag ju funderat mycket på, att man verkligen hoppades att det skulle gå åt rätt håll, men man visste ju inte. Och man satt ju också stor förhoppning till Aung San Suu Kyi, där borde man ju ha vetat lite. Det var ju tillräckligt många varningsklockor runt henne sen tidigare. Så att om man ska lära någonting är det väl att inte vara för optimistisk. Mm. Tyvärr är det nog det. Att skippa ön. Och sätta villkor kanske. Var mer villkorad i sin kontakt med militären. Just det. Hade man varit. Mm. Men det är svårt att veta, för de är så capricious, alltså de är så oförutsägbara. Alltså jag pratade med en av de tyngsta Burma-kännarna kvällen innan och han sa, jag går och lägger mig i lugn och ro, det kommer inte hända något. Och så nästa morgon så var det. Mm. Mm. Avslutningsvis bara, du tillägnar boken dina barn. Vad tror du de har fått med sig från den här tiden då de växte upp i Myanmar? Det är ju verkligen deras uppväxttid. Alltså det är ju sorgligt. Och de har ju vänner över hela världen. Alltså min äldste son gick på gymnasiet där. Eller mellanson, han gick på gymnasiet. Han har ju burmesiska vänner som nu är många av dem i exil. Så han kommer ju alltid ha Burma nära hjärtat. Och den yngsta, hon var ju ganska ung. Men hon kommer väl, jag hoppas de får med sig lite av det goda buddhistiska, skulle jag vilja säga. En nyfikenhet på världen och att de snabbt kan bilda sig ett hem och att folk är som folk är lite överallt på jorden.
Stort tack Helena Thorfinn för att du kom hit. I munkens skugga heter alltså boken, och den finns till försäljning också här utanför strax om man vill köpa den. Tusen tack så mycket. Ja, tack så jättemycket. Tack, tack. Välkomna! Nu ska vi snart dra igång en ny programpunkt här på Globala torget på bokmässan. Globala torget är ju där ungefär 40 organisationer samlas som alla jobbar för att världen ska bli en smula bättre. Och vi har ju fokus i år på demokratin i världen. Det är för att den svenska demokratin fyller 100 år, och då har de här organisationerna bestämt sig för att vi vill titta, ta tempen på hur står det till demokrati, mänskliga rättigheter, frihet runt om i världen. Och tyvärr så vet vi ju det, det har vi redan fått konstaterat, att det går ju bakåt med demokratiutvecklingen i världen. Och faktiskt är det ju så att flera av de seminarier som är här under Globala torget de 4 dagar vi kör handlar om Palestina. Det är ett ämne eller ett område i världen som engagerar, och det faktiskt finns ett antal människor i Sverige som känner ett stort engagemang och på olika sätt vill bidra till en förändring. Och det är vad som kommer nu. Nu kommer Anna Wester att sitta här, och det är väl så att du har någon med dig på länk också, Katrin Ormestad. Och det är alltså ett seminarium som arrangeras av Palestinagrupperna i Sverige. Så varsågod Anna, ordet är ditt. Tack! Välkomna till vårt samtal om Palestina och Israel. Att leva under ockupation och apartheid. Jag heter som sagt Anna, och med mig har jag mycket riktigt Katrin Ormestad som är författare och journalist. Och hon är med på länk från Israel, så vi hoppas att det här ska fungera. Tidigare i år så släppte Palestinagrupperna en ny skrift, och det är det som är utgångspunkten för det här seminariet. Och den har nästan samma titel som seminariet. Den heter Palestina, apartheid och ockupation. Och det är jag och Katrin som har skrivit reportaget i tidningen. Och för 10 år sedan så gjorde vi också en skrift med ungefär samma tema, när vi ställde frågan huruvida apartheidbegreppet passar för att beskriva situationen i Palestina och Israel. Vi tyckte det. Palestinierna, de har talat länge om situationen som apartheid. Men det är många som inte vill använda begreppet apartheid, och då även de som kämpar för ett fritt Palestina. Och som jag har förstått det så är den främsta motiveringen att det finns för många olikheter i jämförelse med apartheid i Sydafrika. Men också att man fortsätter prata om ockupationen som tillfällig trots att den har pågått i 54 år. Men så i år då så hände någonting, förutom att vi gav ut en skrift till, så har 2 stora viktiga människorättsorganisationer släppt varsin rapport. Det är dels den israeliska som heter B'Tselem och amerikanska Human Rights Watch. Och båda de här organisationerna drar då slutsatsen i sina rapporter att Israel bedriver apartheid.